Jag heter Jessica Heil och en vecka efter att jag lämnat in mitt slutprojekt gick jag ensam över scenen på min universitetsexamen. Mina föräldrar hade hoppat över ceremonin för att åka till ett lyxhotell med min syster Victoria. De ringde inte. De smsade inte. De låtsades inte ens bry sig. Så jag bjöd in min bästa väns föräldrar istället. De enda personerna som någonsin verkligen hade ställt upp för mig. Och bara timmar senare live på TV. Filmbolaget bakom ett projekt värt $65 miljoner meddelade att jag var författaren och hedrade familjen Roads, inte min egen, med ett pris på $500,000 avsett för de människor som uppfostrade mig. Den kvällen lyste min telefon upp med över 100 missade samtal. Innan jag berättar vad som hände sedan, varifrån tittar du? Och vad är klockan för dig just nu? Jag skulle vilja veta att jag inte är ensam på den här resan. I Heil-hushållet stabiliserades familjedynamiken tidigt och förändrades aldrig. Victoria var stjärnan och jag var den lättsamma, barnet som inte behövde mycket. Mina föräldrar sa det med stolthet, som om det var en komplimang att kalla mig lättskött, som om det ursäktade dem från ansvaret att ställa upp för mig. Samtidigt beskrevs Victoria med en roterande samling lysande adjektiv, exceptionell, begåvad, karismatisk, känslig, briljant. Hon var deras uppgående sol och resten av oss kretsade helt enkelt kring vad hon än behövde den veckan. Ju äldre jag blev, desto mer förstod jag att det egentligen aldrig handlade om vem hon var. Det handlade om vem de behövde att hon skulle vara. Deras gyllene barn, deras sociala valuta, deras bevis på att familjen Heil var exceptionell. Jag var den fina, fotnoten. Varje gång. Ett av de första minnena som präglade mig kom vid 10 års ålder. Jag hade planerat mitt födelsedagsgalas i veckor. Målat inbjudningar, bakat cupcakes med min bästa vän, valt ut en billig enhörningspitta som jag tyckte var magisk. Men en timme innan gästerna anlände kom Victoria ner i full smink och förklarade att hon hade nått 20 000 följare på sin modeblogg. Hon ville livestreama en frågestund och vardagsrummet hade det bästa ljuset. Min mamma klappade händerna av spänning och skyndade sig att sätta upp ringbelysningen medan pappa påminde mig allt för försiktigt. Jessica, älskling, kan vi flytta din fest till nästa helg? Din syster har momentum just nu. Ordet momentum betydde inte mycket för mig då, men ljudet av cupcakes som bars tillbaka in i shaket gjorde det. Festen blev aldrig ombokad. Victorias livestream gick tydligen jättebra. När jag var 13 vann jag en skrivtävling i distriktet. Det var första gången jag såg mitt namn tryckt i ett häfte och jag kom hem vibrerande av hopp om att någon för en gångs skull skulle vara stolt. Jag smsade ett foto på certifikatet till familjegruppchatten. Min mamma svarade med en enda emoji som gillade. Sedan tillade pappa, bra jobbat, älskling. Vi är på väg för att hjälpa Victoria med en fotografering för ett varumärkessamarbete. Middagen står i kylskåpet. Jag satt vid köksbordet och stirrade på certifikatet tills bokstäverna suddades ut. Den kvällen kom de hem och pratade om kameravinklar och ljussättning och hur Victoria var menad för stora saker. Jag nämnde inte utmärkelsen igen. Vid gymnasiet hade mönstret hårdnat till något förutsägbart. Victoria ville ha uppmärksamhet. Victoria fick uppmärksamhet. Jag behövde något. Jag kom på det själv. När hon behövde handledare anställde mina föräldrar de bästa. När jag behövde pengar till läroböcker var svaret alltid detsamma. Jessica, du är så självständig. Du kommer att klara dig. Och jag tog stipendier, deltidsjobb, antecknade för elever som hade anpassningar och undervisade i engelska för förstaårsstudenter. Jag lärde mig tidigt att det att be om hjälp bara påminde dem om att de föredrog att ge den till någon annan. Folk föreställer sig ibland favoritism som högljudd eller dramatisk, men i vårt hus var det tysta, subtila små sår som blev djupare ju mer de samlade på sig. Vid 15 års ålder förändrades något inom mig. Jag slutade berätta för dem om mitt liv, inte för att jag ville dölja något, utan för att de inte verkade märka skillnaden. Tystnaden blev lättare, förutsägbar, trygg. De ställde generella frågor. Bra i skolan. Bra lektioner. Och jag nickade och lät deras ointresse passera som ett utkast under en stängd dörr. Ju mindre jag pratade, desto mindre blev jag besviken. Så småningom fulländade jag konsten att försvinna i simfältet. Men tomheten knuffade mig någonstans oväntat. En kväll,
Efter en särskilt ensam middag där mina föräldrar tillbringade 40 minuter med att diskutera Victorias nya kameralins medan jag tyst tvärs över bordet, öppnade jag en tom anteckningsbok och skrev en scen. Inte för skolan. Inte för någon. Bara för mig. En flicka i den scenen stod i ett trångt rum fullt av människor som inte såg henne, men hon kunde beröra hela världen med sina ord. Jag visste det inte då, men den kvällen var början på allt som skulle komma senare. Skrivandet blev mitt gömställe, mitt uppror, mitt sätt att bygga världar där den bortglömda flickan inte alls var bortglömd. Vid 16 års ålder hade jag skrivit 3 kortfilmer. Ingen av dem bra, men alla levande med de delar av mig som jag inte var modig nog att säga högt. Vid 17 upptäckte jag manusböcker på det offentliga biblioteket och slukade dem under arbetspassen på campuscaféet. Medan Victoria reste för influencerkonferenser som mina föräldrar finansierade, satt jag vid ett repet träbord och skapade karaktärer som kände smärta jag förstod och styrka jag ville ha. Mina föräldrar tyckte att mitt skrivande var en udda liten hobby. Victoria gillade att säga saker som att skriva manus är gulligt, yes, men du kommer att behöva ett riktigt jobb någon gång. Hon sa det med ett leende som var tillräckligt skarpt för att skära av. När jag fyllde 18 och började på universitetet tittade jag inte tillbaka när mina föräldrar vinkade till mig från parkeringen. Då kramade Victoria längre än de kramade mig. Sa åt henne att ha kul när hon besökte universitetsområden när hon ville och påminde mig sedan om att budgetera noggrant och inte belasta dem med några oväntade kostnader. Jag packade upp ensam den kvällen, staplade mina anteckningsböcker i en prydlig rad på studentbordet och viskade till mig själv ett löfte som jag inte hade berättat för någon. Om ingen ska välja mig, då kommer jag att välja mig själv. Åren som följde var fulla av slit. Dubbla skift, ramen, sena. Skrivsessioner där mitt laptopbatteri blinkade som ett döende hjärtslag. Men under de timmarna stelnade något inom mig. Varje manus jag skrev var en liten förklaring. Jag existerar. Jag spelar roll. Jag har en röst. Och för första gången i mitt liv kändes rösten tillräckligt hög för att höras av någon annan än jag. Jag visste inte då att Notlight Studio så småningom skulle läsa ett av mina manus och se det som mina föräldrar aldrig försökte lägga märke till. Jag visste inte att deras sidorna skulle sätta hela mitt liv på kollisionskurs med ett ögonblick på en scen. Denna scen där världen äntligen skulle lära sig mitt namn. Men jag visste en sak med perfekt klarhet. Jag skulle aldrig låta mig förbisedd definiera mig igen. Jag planerade inte att bli upptäckt. Faktum är att allting började som en utmaning jag gav mig själv en regnig tisdagskväll under mitt andra år på universitetet. Campus surrade av stress vid terminsslutet. Victoria publicerade strandbilder från Miami, finansierade av ännu ett varumärkesavtal, och jag satt i mitt lilla studentrum och stirrade på en blinkande marker på min laptop. Någon i mitt manusförfattarseminarium hade nämnt en oberoende manustävling som anordnades av en liten ideell organisation för nya författare. Normalt sett skulle jag inte ha skickat in något. Jag trodde aldrig att mitt arbete var tillräckligt polerat. Men något inom mig gjorde uppror mot tanken på att förbli osynlig för alltid. Så, utan att tänka för mycket, formaterade jag ett av mina favoritmanus och tryckte på skicka. Inga förväntningar, inga drömmar kopplade till, bara nyfikenhet på vad som skulle hända om jag för en gång skulle lät min röst träda fram i ljuset istället för att gömma den i anteckningsböcker. 2 månader gick. Slutprov kom och gick. Victoria fortsatte att leva sitt glansfulla, kurerade liv och mina föräldrar uppdaterade familjegruppchatten med foton på henne på en resort, på en restaurang, på en vingård. Aldrig en enda gång frågade jag hur det gick med mina prov. Jag glömde bort tävlingen helt tills den eftermiddag jag öppnade mitt mejl mellan lektionerna och såg ämnesraden. Grattis, Jessica, hej vinnare. Tävlingen är märjingvos. Jag frös till på trottoaren när eleverna gick förbi mig. För ett ögonblick trodde jag verkligen att det var spam, men det var det inte. De ville flyga mig till Los Angeles. De ville visa upp mitt manus. Och den här delen läste jag om 3 gånger. De ville presentera mig för branschpartners som aktivt sökte nya kreativa talanger. Jag berättade inte för mina föräldrar. Jag berättade allt för dem en gång för flera år sedan, och bristen på intresse brann fortfarande någonstans inom mig. Jag tänkte inte ge dem en till chans att rycka på axlarna åt något viktigt. Så jag bokade det billigaste flyget jag kunde hitta,
packade ett handbagage och klev in i en värld som kändes omöjligt utom räckhåll, men konstigt bekant, som något jag hade skrivit mot utan att inse det. På evenemanget i var rummet fyllt med hundratals människor, producenter, författare, assistenter, agenter, alla klädda i svart eller marinblått, alla talande filmindustrins snabba, koffeinhaltiga språk. Jag kände mig som en bedragare i min second-hand-kavaj och skor jag köpte på rea. Men något med att vara där tände en eld inom mig som jag inte kunde förklara. När det var min tur att presentera läste jag ett avsnitt av mitt manus högt. Rummet blev tyst. Inte artig uppmärksamhet. Tyst. Riktigt tyst. Som om orden faktiskt hade landat. När jag var klar kom en kvinna direkt fram till mig. Lång, skarp i ögonen. Hon presenterade sig som Nora 11, kreativ utvecklingschef på Notlight Studios. Jag vill prata med dig, sa hon och sköt kortet till mig. Snart tillbaka i la. Jag tyckte hon var trevlig. Chefer träffar hundratals unga författare varje år. Men 3 dagar efter att jag flugit hem, mejlade hon och bad om ett möte via Zoom. 10 minuter in i samtalet sa hon, vi utvecklar ett nytt science fiction-drama. Din känslomässiga ton är precis den saknade delen vi har letat efter. Jag pratade inte. Jag andades knappt. Hon fortsatte, vi skulle vilja ta in dig som skuggförfattare. Du kommer att arbeta med vår huvudförfattare, osedd, okrediterad för tillfället, bara forma scener, skriva om dialog, bygga känslomässiga bågar. Det lät surrealistiskt. Ja, den bortglömda dottern. Flickan som aldrig hade tagits på allvar av sin egen familj, skrivande för en studio. Jag tackade jag utan att tveka. I 6 månader levde jag ett dubbelliv. På dagen gick jag på lektioner, undervisade förstaårsstudenter och drack rabatterat kaffe. På kvällen satt jag i mitt studentrum med hörlurar på och skrev om scener för ett projekt jag inte fick prata om. Notlight skickade krypterade utkast, karaktärsuppdelningar, till och med tidig konceptkonst. Jag lärde mig rytmerna i ett författarrum utan att någonsin sätta min fot i ett. Jag lärde mig hur man stärker berättelsens logik, hur man lagar känslor utan att dränka scenen, hur man förvandlar vanlig dialog till något som surrade av mening. Jag lärde mig att lita på mina instinkter. Men framför allt lärde jag mig hur kraftfullt det kändes att någon äntligen tog min röst på allvar. Projektet tog så småningom form under arbetstiteln Frakturad horisons. Premissen var ambitiös, en sprucken jord där överlevande navigerar genom skiftande tidslinjer samtidigt som de försöker återknyta kontakten över dimensioner. Men under sci-fi-spektaklet var det en berättelse om övergivenhet, längtan och den desperata mänskliga önskan att bli sedd av sådant jag förstod intimt. Nora fortsatte att vidarebefordra mina revideringar till huvudförfattaren och varje gång kom feedback tillbaka med fraser som briljant justering eller använd Jessicas version. Mitt bröst spändes av en blandning av misstro och stolthet. För första gången i mitt liv tolererade någon inte bara mitt arbete, de förlitade sig på det. En kväll under ett sent videosamtal sa Nora, inser du vad du har byggt här? Halva den känslomässiga ryggraden i den här filmen kom från dig. Jag stirrade på henne, men jag är bara skuggförfattaren. Det är ingen perfekt skjorta. Hon skakade på huvudet. Kanske för nu, men tro mig, det här är bara början. Några veckor senare fick jag veta att studion internt hade omarbetat projektet med mitt manus som ny grund. Budgeten på $65 miljoner godkändes. Castingdiskussionerna började. Konceptkonsten omvandlades till fullständig produktionsplanering. Frakturad horisons var inte bara en film längre. Det var Notlights flaggskeppsprojekt för det kommande året och mitt skrivande formade dess kärna. Jag hade aldrig känt en sådan stolthet. Inte ens att vinna manustävlingen jämfört med det. Men med den stoltheten kom en tyst rädsla, en jag kände igen direkt. Om min familj fick reda på det skulle allt förändras. Inte av glädje eller stöd, utan för att den på något sätt skulle omplacera prestationen till Victorias värld. Det gjorde då alltid. Hon hade en talang för att tillägna sig allt som fick dem att se bra ut. Hon skröt online, vred berättelsen, och mina föräldrar följde efter. Med strålande ögon påstod de att de hade fostrat mina talanger sedan barndomen. De hade inte, och jag tänkte inte låta dem skriva om historien. Så jag höll allt hemligt. Jag publicerade inte online.
Jag berättade inte för vänner utanför Roads-familjen. När mina föräldrar ställde allmänna frågor om min termin höll jag mina svar vaga. När Victoria skämtade om att jag skulle bli hennes assistent någon gång när hon lanserade sitt mediemärke, log jag bara. Låt henne prata. Låt dem underskatta mig. Det var lättare så. Men inombords hade något förändrats. För första gången skrev jag inte från en längtansfull plats och önskade att någon skulle lägga märke till mig. Jag skrev för att mina ord betydde något för människor som verkligen såg mig. Människor som värdesatte arbetet, inte det visuella, människor som inte behövde att jag skulle vara Victorias skugga. När Frakturad horisont närmade sig produktionsstart ringde Nora med ytterligare ett oväntat erbjudande, en kreditering och ett kontrakt. Notlight ville att jag officiellt skulle knytas till manuset. De ville tillkännage det offentligt under examenshelgen. Och det var i det ögonblicket jag visste att allt jag hade byggt upp i hemlighet var på väg att kollidera med det liv mina föräldrar trodde att de förstod. Den osynliga dottern var inte osynlig längre, och världen skulle snart få reda på det live framför kameran. Att ringa mina föräldrar om examen kändes konstigt ceremoniellt, som att avsluta ett kapitel jag hade läst om i åratal. Jag repeterade orden i huvudet hela morgonen, inte för att de var komplicerade, utan för att de var tunga på ett sätt jag inte riktigt kunde förklara. Efter allt som hände med Notlight Studios, kontraktet, det överraskande tillkännagivandet, viskningen om en framtid, hade jag knappt vågat föreställa mig att det kändes rätt att ge en sista inbjudan. Inte av hopp, inte av längtan, utan av klarhet. Detta skulle bli sista gången jag bad dem att dyka upp för mig. Jag stod på gården utanför min lägenhet med telefonen i handen. Vårbrisen prasslade i de tidiga körsbärsblommorna. Studenter surrade runt omkring mig och pratade om examinationer och foton och examensmössor. De dekorerade med glitter och interna skämt. Jag tittar på dem på samma sätt som någon tittar på en värld de tekniskt sett är en del av, men inte känner sig helt inuti. Sedan andades jag ut, tryckte på ring och lyfte telefonen till örat. Min mamma svarade omedelbart. Hej älskling. Allt okej? För en bråkdel sekund höll jag på att skratta. Hon lät alltid mest uppmärksam när hon antog att uppmärksamheten inte skulle kosta henne något. Mamma, sa jag och höll rösten stadig. Examen är nästa lördag. Jag ville fråga om du och pappa skulle komma. Det blev en paus, en lång sådan. Tillräckligt lång för att jag skulle höra den svaga bakgrunden av havsvågor och munter resortmusik. Tillräckligt lång för att sanningen skulle lägga sig innan hon ens sa det. Åh, älskling. Hennes tonläge skiftade till den där luftiga, skuldtäckta mjukheten hon använde när hon ville verka medkännande utan att egentligen göra något medkännande. Victoria bokade en familjeweekend på Lakeshore Resort. Hon behöver oss. Självklart gjorde hon det. Hon har varit så stressad över sina samarbeten på sistone. Mamma fortsatte. Pressen börjar ta på henne. Resorten hade bara den här helgen tillgänglig. Du förstår, eller hur? Jag svarade inte direkt. Jag tror att en del av mig ville uppleva tystnaden för att markera det som en vändpunkt. Sedan frågade jag. Så, du kommer inte? Tja, sa hon och sänkte rösten som om hon diskuterade en känslig fråga. Du är så självständig, yes. Du behövde aldrig gå svävande omkring dig. Det är bara en examensceremoni. Och Victoria, hon behöver verkligen emotionellt stöd just nu. En examensceremoni. Bara en ceremoni. Kulmen på 4 år av utmattning, arbete och utveckling. Ögonblicket jag skulle gå över scenen medan Notlight Studios tillkännagav projektet som skulle förändra mitt livs bana. Men för henne var det bara ännu en lördag. Min pappas röst kom plötsligt på linjen. Tydligen hade mamma bytt till högtalartelefon. Yes. Hallå grabben. Lyssna. Vi önskar verkligen att vi kunde vara där, men resorten öppnar bara för bokningar 3 veckor i förväg. Du vet hur snabbt de fylls upp. Examen händer varje år. Men det här är speciellt för din syster. Om du känner distant bett, var det så absurt. Jag höll nästan på att sätta i halsen. Examen händer varje år. Typ, jag samlade in diplom på samma sätt som Victoria samlade in PR-lådor. Jag lät honom avsluta för att om den avbröt bara skulle de tro att jag var dramatisk. Vi firar efteråt, okej. Erbjöd pappa och lät stolt över sig själv för vad han förmodligen tyckte var en generös kompromiss. Jag slöt ögonen.
Brisen slutade kännas mild. Istället kändes det som en glänta, som om något inom mig skiftade, stabiliserade sig, anpassade sig till en sanning jag hade undvikit för länge. Visst, sa jag enkelt. Mamma andades ut, lättad. Duktig tjej. Vi visste att du skulle förstå. Victorias röst klingade i bakgrunden. Ljus och kvittrande. Är det yes? Säg grattis till henne. Och skicka bilder dock. Min mamma skrattade som om det var gulligt. Hon sa att jag skulle skicka bilder. Jag pressade telefonen hårdare mot örat, inte av ilska, bara för att förankra mig i det surrealistiska i alltihop. Okej, sa jag. Jag förstår. Den här gången menade jag det annorlunda. Vi lade på, jag stod ensam på gården en stund och tittade på pedaler falla som mjuka skiljetecken på trottoaren. För 1 år sedan, till och med för 6 månader sedan, skulle detta ha krossat mig. Jag skulle ha svalt en sorg så bekant att den kändes som en del av min anatomi. Jag skulle ha undrat vad jag behövde förändra för att göra mig själv betydelsefull. Men nu fanns det ingen sting, ingen värk, inte ens den ihåliga besvikelsen jag brukade känna. Det jag kände istället var avstånd. Verkligt oåterkalleligt avstånd. Som om en dörr tyst hade klickat igen mellan oss. Inte smälld igen, inte bruten, bara stängd på ett sätt som inte längre kändes personligt eller tragiskt. Bara sant. Det var inte så att de inte brydde sig om min examen. Det var att de aldrig hade brytt sig. Inte på det sätt som räknades. Inte på det sätt som krävde närvaro eller ansträngning eller att välja mig framför bekvämlighet eller att se mig bortom Victorias strålkastarljus. De älskade mig på det sätt som människor älskar möbler. Bekväma att ha omkring sig, obekväm, tyst pålitlig, lättskött, men aldrig nödvändig, aldrig livfull, aldrig vald. Och nu, för första gången, bröt inte den sanningen mig. Den befriade mig. Jag gick tillbaka till mitt hus, telefonen fortfarande varm i handen. Och när jag gick upp för trapporna ekade Noras röst i mitt sinne från vårt senaste samtal. Det här tillkännagivandet kommer att definiera din karriär, Jessica. Är du redo för det? Jag hade inte varit säker då. Men nu visste jag med absolut säkerhet. Jag ville att de skulle missa det. Jag ville att de skulle se vad de hade gått ifrån, inte för att jag behövde hämnd eller bekräftelse eller applåder från dem, utan för att det var den tydligaste spegeln livet kunde erbjuda. De hade valt en utväg framför sin dotters milstolpe. De hade valt bekvämlighet framför presenter. De hade valt Victoria igen. Och den här gången valde jag mig själv. När jag väl nådde dörren till min lägenhet kände jag mig lättare. Inte glad, inte ledsen, bara säker. Som om varje steg jag hade tagit i skuggorna äntligen hade lett hit till denna tysta beslutsamhet. Nästa gång jag skulle se mina föräldrars ansikten skulle det inte vara personligen. Det skulle vara genom en skärm på direktsänd tv och se ögonblicket jag aldrig skulle missa. Och för första gången i mitt liv kände jag mig inte ensam när jag gick in i den framtiden. Jag kände mig redo. När jag lade på luren med mina föräldrar kändes tystnaden som följde inte tom. Det kändes som klarhet, som om jag äntligen hade slutat trycka min hand mot en låst dörr i hopp om att någon på andra sidan skulle öppna den. Och när en dörr stängs på det sättet har livet ett konstigt sätt att vägleda en mot den som stått öppen hela tiden. För mig hade den dörren alltid varit familjen Roads. Jag träffade Hanna Rodes första dagen på min första årsutbildning. Hon hade omaka strumpor, höll i 2 koppar kaffe och spillde på något sätt båda på mig inom de första 3 minuterna av samtalet. I slutet av veckan hade hon blivit det närmaste jag någonsin haft en syster. Och genom henne träffade jag Daniel och Patricia, hennes föräldrar, de människor som tyst och konsekvent fyllde de utrymmen som mina egna föräldrar aldrig brydde sig om att märka var tomma. Första gången jag träffade dem personligen var under höstlovet. Mitt studenthem stängde för städning och mina föräldrar sa att de var för upptagna för att hämta mig från campus. Då hjälpte Victoria att filma en julbok. Jag ville inte störa någon, men Hanna insisterade på att jag skulle följa med henne hem. Hon fick det att låta avslappnat, som om hon bjöd in mig på hämtmat, inte räddade mig från att tillbringa 4 nätter med att sova upprätt i studentlången. När vi kom fram öppnade Patricia ytterdörren med en sorts värme som kändes främmande för mig. Hon kramade mig innan jag ensam presenterade mig. Huset luktade kanel och rostade äpplen och hon sa, vi är så lyckligare här, älskling. Som om jag vore någon värd att vara glad över.
Daniel hjälpte mig att bära in min väska och frågade om jag hade några kostrestriktioner, allergier eller preferenser. Ingen hade någonsin ställt sådana frågor. Alla i mitt liv antog att mina behov var minimala eftersom jag aldrig uttryckte dem. Daniel antog inte. Han frågade genuint. Den helgen blev ritningen för något jag inte insåg att jag hade saknat. Känslan av tillhörighet utan att förtjäna den. Under de kommande 4 åren dök familjen Roads upp för mig på sätt som fick ordet familj att kännas som något varmt istället för något skött. Det var natten under andra året på gymnasiet då jag kollapsade av utmattning i campusbiblioteket efter att ha sovit hela natten 3 gånger i rad. Jag ville inte ringa mina föräldrar. De skulle ha skällt på mig för att jag inte hade planerat min tid medan de tillbringade natten med att redigera Victorias foton. Hanna ringde sina föräldrar istället. Daniel körde 2 timmar genom regn för att hämta mig från akuten och Patricia satt kvar i telefonen hela vägen hem och ställde frågor till sjuksköterskan som om hon vore min mamma. Sedan var det vintervisningen där vi visade studentkortfilmer. Jag hade skrivit en 5-minuters-film. Inget spektakulärt, men det betydde något för mig. Ingen från min familj kom, inte mina föräldrar, inte Victoria, inte ens ett sms där och frågade hur det gick. Men när jag gick in i auditoriet såg jag Daniel och Patricia på andra raden hålla i en liten handgjord skylt där det stod Heja Jessica med glitterbokstäver. De klappade högre än någon annan, trots att min film var den tystaste. Patricia brukade ta med kakor till campuskaffet där jag jobbade sena skift och trycka dem i mina händer med ett viskande berätta inte för chefen. Daniel brukade skicka mig artiklar om manustekniker som han inte förstod men ville bara så att han kunde prata med mig om något som betydde något för mig. Varje fest var liten i sig, men tillsammans bildade det något solidt, något jag lärde mig att luta mig mot. Och det konstigaste var att de aldrig förväntade sig något i gengäld. De nämnde aldrig Victoria, frågade aldrig varför min familj inte var i närheten. Behandlade mig aldrig som en välgörenhetskälla. De fyllde inte tomrummet av medlidande. De fyllde det för att det var vilka de var. De dök upp konsekvent, tyst och fullständigt. Så när jag berättade för Hanna att mina föräldrar inte skulle komma till examen och sa orden nonchalant, som om jag inte hade förväntat mig något annat, frös hon till mitt i meningen. Hennes ansikte mjuknade till något mellan ilska och hjärtesorg och hon berättade det för sin mamma innan jag stoppade henne. 2 timmar senare fann jag mig själv sittande vid köksbordet på gatan. Patricia ställde fram en kopp te framför mig innan hon satte sig mitt emot mig, hennes uttryck fyllt av en sorts beskyddande sorg som bara en mamma kan bära. Vad hände, älskling? Frågade hon. Jag förklarade det på enklast möjliga sätt. De ska till en resort istället. Hon varken skippade efter andan, skakade på huvudet eller rasade för min skull. Det hon gjorde var på något sätt värre. Hon tittade på mig som om hon kunde se varje version av den lilla flickan som hade väntat i åratal på att bli utvald. Och sedan reste hon sig upp, gick runt bordet och omslutade mig i en så mild kram att jag kände mina revben verka. När hon drog sig tillbaka höll hon mitt ansikte i sina händer, hennes ögon varma och stadiga. Då sitter du med oss, sa hon mjukt. Och vi sitter med dig. Något inom mig sprack, inte smärtsamt, utan som ett sigill som bröts för att släppa in ljus. Jag försökte säga tack, men orden kom ut som en viskning, tunn och skär. Patricia strök bara en hand över mitt hår som om hon hade gjort det hela mitt liv. Daniel kom in en stund senare med en shoppingkasse i handen. Vi matchar kläder, tillkännagav han med ett allvar som fick mig att skratta genom tårarna. Hanna säger att det är obligatoriskt. Jag visste inte vad jag skulle göra med den nivån av kärlek. Det kändes för stort för mig, för oförtjänt. Men Patricia bara kramade min axel och sa, låt oss vara stolta över dig, yes. Vi har väntat på den här slantarna. Den kvällen, när jag gick tillbaka till min lägenhet, insåg jag något viktigt. Familjen var inte bara de människor som var förbundna med dig genom blod. Det var de människor som utan att tveka skapade en plats för dig i sina liv. De människor som dök upp sent på kvällen på ERS, på kaffer, på utställningar, i stunder ingen annan märkte. Familjen Roads hade valt mig långt innan jag hade modet att välja tillbaka dem. Och nu, inför examen, skulle jag äntligen göra det. Examensmorgonen kändes overklig, som om jag gick genom en dröm som var sammansatt av alla versioner av mig själv som hade kommit tidigare. Flickan som skrev i hemlighet.
Flickan som lärde sig att inte be om applåder. Flickan som väntade tyst på att någon skulle lägga märke till henne. Nu steg jag in i en aula fylld med tusentals människor, med vetskapen om att världen om några ögonblick äntligen skulle höra mitt namn på ett sätt som betydde något. Campusområdet förvandlades inför ceremonin. Rader av vita stolar sträckte sig över torget, kantade med guldband som fladdrade i den tidiga sommarbrisen. Flaggor vajade från scenpelarna, skolans vapen glänste i det starka morgonspeljuset. Överallt jag vände mig kramade studenter varandra, poserade för foton och skrattade med familjer som höll buketter, banderoller och handgjorda skyltar. Jag rörde mig tyst genom alltihop och lät energin skölja över mig utan att sjunka in i den. I ett annat liv hade jag kanske avundat studenterna vars föräldrar krånglade med deras hår eller rättade till deras klänningar. Men idag var den ihåliga verken som brukade följa mig i stunder som dessa helt enkelt inte där. Jag hade Daniel och Patricia. Och det var nog. När vi ställde oss upp bakom scenen ekade dekanens röst över torget, förstärkt genom höga högtalare. Snälla hjälp mig att välkomna våra avgångselever. Applåder utbröt. Marken vibrerade under mina skor. När de ropade upp studenterna efter avdelning gick vi ut mot scenen. Jag höll andningen stadig och fokuserade på rytmen. Steg, steg, andas. Mina handflator var varma inuti mina handskar, inte av nervositet, utan av förväntan. Sedan klev jag upp på scenen, och för en bråkdel sekund smalnade världen av till en enda ljuspunkt. Jag svepte ansiktena och förväntade mig anonymitet, men istället hittade jag dem omedelbart. Främre raden, mitten till höger, sittande i familjeavdelningen, Daniel och Patricia Rodes, båda oklanderligt klädda i koordinerad marinblå färg, båda höll upp sina telefoner och letade efter mig, båda med ett uttryck så överflödande av stolthet att det nästan slog luften ur mina lungor. När Patricia fick syn på mig pressade hon båda händerna mot hjärtat, hennes ögon fylldes omedelbart. Daniel lät, vi är så stolta över dig. Och just det var tillräckligt för att få min hals att snara sig åt. Ögonblick senare började dekanen tillkännage individuella utmärkelser. Jessica Heil, ropade hon, hennes röst studerad och formell, tog examen med utmärkelse i digitala medier och berättande. En strålkastare fångade mig när jag gick över scenen. Applåderna steg runt mig som en våg, och från första raden såg jag Patricia stå. Tårarna rann fritt ner för hennes kinder. Daniel klappade så hårt att hans vigselring fortsatte att träffa hans handflata. Om världen hade stannat just då, frusen i värmen från det ljudet, tror jag att jag skulle ha accepterat det med glädje. Deras stolthet fyllde det utrymme mina föräldrar hade övergivit för länge sedan. När efternamnet ropades upp och examena delades ut, räckte dekanen mikrofonen till ceremonivärden. Atmosfären förändrades subtilt som en krusning under lugnt vatten. Värden tittade på sin hörlur, låg spänt och sa sedan: innan vi avslutar dagens ceremoni har vi ett särskilt tillkännagivande från en av våra branschpartners. Jag tappade andan. Det hände. Notlight Studios har anslutit sig till oss idag med ett meddelande och ett erkännande relaterat till en av våra avgångselever. Jag tackar er för att ni tittade, mumlade publiken. Studenterna utbytte fascinerade blickar. Föräldrarna rätade på sig. Energin skärptes, laddad med nyfikenhet. Bakom världen aktiverade scenteknikerna något. Ljusen klickade och roterade, skiftade från varmt guld till en filmisk dramatisk blå färg. 2 höga skärmar sänktes ner från takbjälkarna och flimrade till liv med Notlight Studios logotyp. Kameramännen rörde sig som schackpjäser och ompositionerade sig med plötslig intensitet. En tystnad föll över torget. Sedan tog världen ett steg tillbaka och en kvinna i en skräddarsydd antracitgrå kavaj närmade sig podiet. Nora Leven, den kreativa utvecklingschefen som hade förändrat mitt liv. She smiled stadu ankom på sed. Det kind av smile sumon veas vendere about till reveal summeting monumental. Good morning, she began, her voice resonant through the speakers. I am honored to be here today on behalf of Notlight Studios. Our company has been collaborating with one of your students. Someone views creativity, discipline, and emotional insight have transformed our project currently in production. At that sentence, the camera swung toward the graduates. People craned their necks. I kept still, med hans klasped behind me back,
heart pounding quietly but deeply inside my chest. Nora continued. The student began her kunnig humble, submitting a script to an independent competition. But we discovered in that script was a rare voice, vulnerable yet powerful, intimate yet expansive. A voice strong enough to anchor an entire cinematic universe. The screens behind her shifted, revealing alle concept images from fractured horizons. The fractured gelines, the multiple timmelines collapsing into each other, the heroines standing defiantly into ruins. Gasps rippled through the audience. Nora smiled. It is my privilege to announce that this student is the primary emotional architect behind fractured horizons, the $65 million film that will headline Light Studios next year's slate. A woman in the room behind Daniel clapped a hand to her mouth. Man whispered, no way. Camera zoomed, my pulse quickened. And today, Nora sighed, her voice rising. We are here to honor her publicly for the first time. Orisuin way. The screens shifted again, this time showing simplified text on black. Written by Jessica Heil. The quad exploded, not with music, not with dialogue, but with pure noise, sheesh, gasps, hoots, applause crashing together like thunder. I felt it hit me physically, a hook wave, a truth breaking open. Patricia staggered to her feet again, both hands over her mouth as sobs poured out of her. Daniel grabbed her shoulders, shocking with emotion. They weren't just clapping, they were crying for me. For 2 years, I'd been overlooked. For the moment I was finale scene, I stood frozen. Not out of fear, but out of awe. After everything, every quiet disappointment, every uncelebrated success, every lonely milestone, here I was standing in front of thousands of people, hearing my name spoken with reverence by my studio executive. And so maybe you're far away, who was not at a Lakeside resort, my parents were watching none of it. Not yet. But they would because the cameras tuned to smooth little, decisively, and a journalist's voice rang out over our headset. You're live on Channel 832. The red light blinkade on the broadcast went live across the entire state and I felt the old shift beneath me feet. Nora didn't hear us. She stood at the podium with the posture of someone who understood the weight of silence, letting the sheesh swell, crest, and settle before she continued. Her voice, when it tuned, was med en dunvavering, crafted for moments exactly like this. Jessica Heil, she sighed, tuning slightly toward me, tog I oss till among till ros och graduates, is the young screenwriter views of vision res happy project. She joined US kvetle, humble, and with a discipline for beyond her years. Today, Light Studios is publicly recognizing her as the primary emotional architect of fractured horizons. Tenbull. The crowder uppträder again, louder, sharper, richer, like the sound had groven muscle. Camera snapped toward me. Graduates nodded each shoulder. Faculty members leaned forward. I felt the vibration of it alin me reads. But Nora wasn't dona. She raised one hand gently, calling for calm, and the crowd obeyed her. And with that recognition, she continued, comes the formal announcement of her role moving forward. Behind her, the screens flickered again. This time, my name appeared beneath a new title. Story Architect, Light Studios. Kontrakt valde $4. 5 meter. A kollektiva gasp svepte across the audience like wind through tallgrass. Me brett kort. Ik never about the title. Ik never about the contract. But seeing the numbers on massive screens broadcast live with some gleaming over the text, it didn't feel real. It felt like watching someone else's life, some other guy's triumph. But the sheesh, the light, the applause, they were all pointed at me. Nora stepped aside from the microphone and gestured toward me. Jessica, please join us on Staga. Milefs carried me forward on instinct, the roar of applause pulling me into a corridor of light. As I walked up the stash, I scanned the front row for Daniel and Patricia, and what I saw nearly stopped me mid-step.
Patricia was openly sobbing. Hans pressed täckermat as trying to hold her heart inside her chest. Daniel's eyes glistened behind his glasses, pride written so clearly across his face, it was almost blinding. Her mouth hid, you did it, with a trembling smile that made me on vision blur. When he reached the podium, Nora extended her hand, then pulled me into a soft, folder touching embrace. You ain't need ever a second of this, she whispered. Ever a second. I was nu this hovling, tackling, and indämning Mara. I stepped back, trying to study myself, but Nora was already tuning to the audience again, her expression skifting subtle but unmistakable. Every leaned in. Even to brace the same to us. And now she sighed, would they like to introduce a recognition that Not Light Studios has never presented before. Something new, something important. To screen starka ned. To music softa ned into a low cinematikum. Vi believe stories are not born in isolation. Nora continued. They come from the people who nurture a young creative mind, who protect it when the world overlooks it, who remain present when others step away. My heart stuttered. Nora's voice strengthened. Today, Not Light Studios is presenting the inaugural Creative Guardianship Award till individuals who quietly, steadfastly, and lovingly nurture the voice behind fractured horizons. My blood tuned warm, jumming under my skin. Vi are honoring to people who filled to void when no one else did. To vanes who hove up time and time again when it mattered most. A replay of curiosity passered through the audience. Parents lifted their heads. Students tuned in their seats. Kameraoperator stod straight efter. Nora paus just lång enog tålet till moment berätta, ten side clearly beautiful. Please join me in recognizing Daniel and Patricia Rodes. As fina exemplar. Te kvarven silen for a heatbeat, as till old itself inhaled. 10. Thunder, clapping, hooting. 3. No people rising tak their feet in a wave of a perse powerfully felt it in me dones. Patricia frose, ejes vida, ter spilling faster than she could wipe them away. Daniel looked stunned, blinking rapidly, as trying to confirm her wasn't a missing. When the camera zoomed in on them, the big screens displayed their hook in vivid detail. Patricia clutching Daniel's arm. Daniel whispering, is this real? Nora gestured toward the stage. Daniel, Patricia, please come up. Students stepped aside to clear up at. People clapped them forward like honored royalty. As they approached the stash, I met them halfway without even thinking. Patricia drev her arms around me. First, not politely, not courteously, but with the ferocity of someone who had loved me long before she realized anyone else could see it. I am so proud of you, she sobbed into me full there. Me sweet girl. Look at you. Daniel wrapped his arms around both of us, his voice thick and breaking. Vi var always knan you were extraordinary. Not a wild knobs, too. The audience cheered harder. When we reached center stage, Nora lifted a sleek black case from a pedestal. Inside, under glaring white lights were the award plaques and envelopes. Daniel and Patricia Rodes, she sighed, for your unwavering support and emotional guardianship of a brilliant young storyteller. Not Light Studios honors you with the following. She lifted the first envelope. A monetary recognition of $500,000. The audience gasped again. Patricia's knees nearly buckled. Nora reveled a second item, a silver badge with etched lettering. A team studio access badge granting you entrance to any Not Light premiere event or studio loot. And finale, the award itself, a crystalline structure appeared like an open book with stars rising from the page. The Creative Guardianship Award. Daniel touched the trophy with trembling hands. Patricia held the envelope like she was afraid it might disappear. But when they both tuned tell me with over, bewilderment, and luve radiating from their face, that was the moment well snapped into perfect clarity. This stage, this applause,
Dis rekognition åsente just mi moment. I teos oers. Mi parents had abandoned för team of opportunities till hovap. Daniel and Patricia had stepped in quietly, consistently, without asking for anything in return. And now standing in front of two sons, to all of them to way had always seen them. As the real family veo hos me, I reached for Patricia's hand on instinct. She squeezed it back, her tears still falling, and Daniel placerade his arm around both of USA's IF helding US from the enormity of the moment. The quad roared vit a plug sons more, but I barely had it. Ali felt us the barmt of the two people veo had loved me vita ut rekurrement. People veo had unknowingly written the ending of my story long before at the old ever saw the script. And as cameras flashed and the crowd stood on their feet, I finale understood summating with absolute certainty. Blood had never been what made a family. But presence, steady, unwavering presence. That was everything. At the exact moment the crowd at mi graduation roared and the camera zoomed in onto Roads family. Another crowd for smaller, for quieter, for more stunned och scattered around och lariamented television inside the Lakesora Resort Lungebar. I te ås av policehead space vid floor, two sailing windows overlooking the lake, och stå en fireplace lit even tog I te ås eller sammerante skindos of acoustic playlist meant tog lullgusts into peaceful indulgence. But that peaceful indulgence shattered to instant not light studios logo lit up the screen. Of every sort gusts had pause with cocktails in hand, curious about why a university graduation was suddenly getting to treatment of a Hollywood premiere. Among them were my parents and Victoria sitting on plus white couches dressed in beach casual clothing, sipping pineapple cocktails, waiting for their spa appointments. My father had even made a joke earlier about them graduations are all the same. No need to watch it live, but I left the TV on for background noise. Till the background noise spoke my name. Jessica Heil, Nora annonserade through the speakers, is the emotional architect behind fractured horizons. My mother froze a mid-sip. My father's drink hovered an ink from his lips. Victoria, VOD been scrolling her phone, jerked her head up so abruptly her sunglasses flew off. White, she whispered, lifting on toward the TV as if touching me name on the screen would make sense. White, that's Jessica. The screen skifted tech the concept art, till fotos of the project development, till sen det pulsed vid cinematic premisse. Sen I had chaped, rewritten, layered with heart. My parents started like they were watching someone else's doctor, someone else's life. Ten came to number. Kontrakt valde $4.5 meter. My mother's jobb loosened and the straw fell from her drink. My father blinkade as efter screen glitching. Victoria leaned forward, ejes vida, voice strangled. She kissed the writer. But she never even she couldn't finish her sentence. None of them could. But the real devastation came seconds later. Nora's voice deepened with reverence. Now take honor to guardians who nurtured Jessica's creative voice. Please welcome Daniel and Patricia Rodes is not knuving. The camera zoomed in on the stage. The 3,000 people in the audience surreyed took their fate. Daniel and Patricia walked into the spotlight overwhelmed and glowing, weeping tears even as they smiled through them. And then almost ceremoniale, not light studios presented them with $500,000, all for team studio access badge, the creative guardianship award. The bar went silent, deeply silent. My mother looked physically ill. She gripped the edge of the table so tightly the veins in her hand stood out. My father leaned back slowly, like someone had punched the wind out of him. Victoria was the first tooth in her voice, tog it came at a crackhead, disbelieving whisper there. They're giving $500,000 to Roads. 2, to Hannah's parents for being there. 4, but even. She clutched her head. This can't be real. My mother snapped. Ta nite up. But the volume oss allerede maxed and the words kept coming. Ta the people will hove up for her. Nora sighed warmly. Not light studios thanks you.
Mi parents luked like they were about to find. Vänta camera could take a close-up of Patricia hugging me on staga, tears streaming, her hands cupping my face like I was her on shired, me fatter mutteret summating like, this is a misunderstanding. This has to be a misunderstanding. Me mother whispered, that should have been us. To what's crackerdin to middle like summating inside her head splintered. Victoria, is naroving, grab her phone. Call her right now. Tus began to först wave. 17 kalls in 5 minutes. Me mother passing till lunga. Från presset to her voice brittle. Answer, Jessica. Honey, answer. We need to talk. This is a mistake. It has to be a mistake. Me fatta trid next. Yes, sveket, you should have told us. Vi so prude. Call us back. Okay. Victoria trid vid text så fast they stacked in a blur. Are you kidding me? Why didn't you tell us? Why didn't you invite us? You embarrassed us. Call me now. But I didn't hear any of it. Because BTN was at a small celebratory dinner with the Ruad's family still in me gone, still glowing with the aftershock of everything that had happened. We sat on the patio of a little restaurant overlooking the water. Fiery lights strung through the rafters, confetti still tangled in me hair. Patricia held me hand across the table, still weeping tears, still shaking her head in disbelief. You deserve every bit of today, she whispered. Every single bit. Daniel raised a glass with a grin that made me chest tighten. To Jessica, the most brilliant writer I've ever met. And to the future, which she's about to rewrite. Nu relative, in crossing. May von busset on the table, ten busset again, ten again, constant, vibrating, insistent like a trapper insect desperately slamming itself against a glass window. Patricia frovned, glancing at the screen, lighting up. Sweetheart, your phone. I know, I sighed gently, placing me hand over it house still to movement. The messages and missed calls multiplied rapidly as efter von bör having a say sura. 23 missed calls. 30 40 62 78 100. But instead of panic, instead of the old reflex of guilt or dread, I felt summating entirely different. Peace. Real solid peace. I clicked the side button, silencing the device until the screen faded black. Patricia stared me face for a moment. Her expressionsoft and maternal. Are you sure you don't want to check it? I looked at her at the woman who had hovnat tau me hovcase, who had driven to hos tickte hospital, who had sheared luder than anion today, and I smiled. A slob, certain smiled that felt like stepping into the sun tonight. I sighed quietly. I'm exactly where I belong. And as the Ruad's family lifted their glasses and laughed their bubbled between us, the phone in me pocket buzzed itself into Exa's phone, unanswered, unnoticed. For the first time in my life, my parents wanted to reach me. But I had already crossed the threshold into a life where their absence no longer wounded me. And their sudden urgency, their panic, their desperation, it wasn't me burden anymore. In the days that followed the graduation broadcast, the heil family home, which had always thrived on curated perfection and social applause, began to crack from the inside out. Not physically, but publicly, socially, emotionally. The kind of cracking that wasn't maken och set first, but ultimately collapsing till structures. It started the morning after the ceremony. Someone from their neighborhood book club sent me mother a message. Saw the broadcast last night. Congratulations. But why weren't you there? My mother didn't answer. Instead, she started at the message while sitting at the kitchen table, her untouched coffee cooling beside her. She refreshed her phone, hoping the subject would disappear like a bird to it. But more messages followed from a kirker. Did you really keep your doctor's graduation? Especially that graduation from a former friend. Your doctor is the writer behind that hygge-film. Could you not have known from a cousin? Why were the Ruads accepting an award meant for you? The tona wasn't congratulatory. It was ljudgment dressed in konfession.
The type that sinks into your reputation and refuses to leva. Binon, my mother had pulled over a curtain into house-closet. Mi fatta didn't fara any better. When he valked uitsidan to collect to mail, the need bor across the street waver and kallerat just lodly enough for him to hear. Just softly enough to pretend it wasn't intentional. Must have been on his resort to miss something like that. Another neg bor added vita brit smila. Didn't know Jessica was such a big deal. You must be thrilled. Nej, etter comment was truly a compliment. Mi fatters holder sank as I valked back into the house. The worst blov came from places they least expected. The online old Victoria depended on so desperately. Victoria's influencer brand lead on vanting, public illusion. The illusion that she was the central star of her family, to when we succeeded, to when we live or life what watching. But the moment the graduation broadcast went viral, commenters began flocking to her latest post, a photo of her smiling in a resort cabana vita caption det read, self-care weekend. The top comment vid tusans of likes was brutal. Self-care is leaving your sister at her graduation ville she become a Hollywood-writer. Another goal, to vål oals of your parents sharing for someone else's dögter. Another note you skipping her big day and getting replacerad staga. I am tully van diers and also Victoria panicked and deleted comments. Then she posted a new one. Proud of me sis number family support number. So happy for her. It backfired instantly. Someone dug up an old story she had posted 2 years earlier. When she assumed the internet had forgotten. A selfie vita caption, med sista things she's avriter. Lol. Let me know when she gets a realjobb. The skrens hot sprayed like wildfire. People reposted it with captions like, funny how life works. And it is water. Guste realvriter had the last log. This is what Gillose looks like. Within 24 hours, 2 of Victoria's major brand partners sent her emails requesting to post the partnership for the foreseeable future. A hinkere brand dropped her entirely, sitting misalignment with company values. She tried blaming trolls, blaming Gillose, blaming the media, but the internet had already decided that her downfall made for excellent entertainment. Men ville, mi parents tried to do damagekontroll. They posted a family fotovan years ago at Thanksgiving with a caption that read, always proud of our dögters. Family först. The comment section erupted. Where were you at her graduation? Don't pretend now. Why did not lie givet a word tauta road instead of you? Do you even know what your doctor does for a living? The questions carried deeper and deeper into the fuck of the day they spent years maintaining. And then came the email sent directly to me. The subjektlinje was simple. We need to fix this. I open IT vid emotion. Inside was som sas written by me fatter, tog paver vid me mother's tone. Jessica, the media is making us look like terrible parents. You're no one cement blind-seeded us and people don't understand the full story. We need you to release a statement clarifying that we're close as a family. Something like, my parents have always supported me privately. I action are we're very close. They just couldn't attend to prior commitments. It's important you help us correct the narrative. People are attacking us unfairly. You need to defend your family. Please respond as soon as possible. That mom, I read the email twice. Not because it was complicated, but because it was stunning in its simplicity. There was no congratulations. No, we're proud of you. No acknowledgement of what the rewards had done or what he had achieved. Only fair, only pressure, only reputation, only themselves. For a brief moment, I remembered being 13 and holding me the strict writing award, waiting for even a flicker of interest. For a moment, I remembered being 15 and celebrating me birthday alone. For a moment, I remembered every time they had looked past me, not at me. But the moment faded quickly because now something else filled its space, a quiet, unwavering certain to. It didn't respond. It didn't even type a draft. I simply closed the email and set me from face down.
Der panik åsnot mi responsibility. Der reputation åsnot mi buden. Der dovenfall åsnot mi doing. Ite ås simply te vet of years finale landing where ite belonged. And for the first time in my life, the silence I gave them åsnot av ond. Ite ås abondare. Te e-mail skandal ås only to beginning. Vitina vik. Te heil family made a choice så prediktabla and yet så bretta kingle tunedift att även nura reiser her eie bros when she forwarded to notice tell me. Mi parents had heated all of year, a real van, a pricey van, nu tau apologus, nu tau understand, nu tau salvas te tini triads betwen US. Nu, de wanted to climb to ruad savod. Der Tony sent a formal demand letter to not light studios written instif legal processing, but the intent was unmistakable. Te monetary award of $500,000 as well as the associated recognition sisued till Daniel and Patricia Rodes hold be legally and ethically attributed to me clients, to biological parents of Miss Jessica Haye dolls. They argued they were to rightful parental figures, that the Ruads had acted without proper authority, and that not light had made a public misrepresentation by acknowledging them as me guardians. It would have been legable if it hadn't been so existing. The letter went on for 5 pages. 5 pages of them convincing themselves they had been involved. 5 pages insisting biology was the same thing as care. 5 pages trying aggravated history they had never bothered to witness. I started at IT on my laptop in silent disbelief. Nora kalled me that afternoon. I kved her passing her office, pulling blins skjut, mutering under her brett in irritated amusement. Jessica, she sighed, first of all, do not panic. This is the weakest climb I've ever seen. Second, your parents are either delusional, desperata, or both. She wasn't wrong. Not light's official response took exactly 2 sentences. We added to guardians way over present in her life. Your clients were absent. They didn't elaborata. They didn't negotiate. They didn't offer compromise. The truth stood so firmly on it that it required nothing else. 2 weeks later, not light's legal department called me directly. Their layered council, a policehead woman named Cassandra with a voice like policehead steel, explained everything in calm, decisive language. Jessica, I want to be clear. Your parents have no standing for any claim. They were not present. They did not participate. They did not contribute. There is no legal, financial, or ethical basis for them to claim anything. I exhaled slowly. I figured, but there is more you should know. Cassandra's tongue softened just enough to convey sincerity. If we're talking about legal merit, you actually have a far stronger case than they do. I frågade. What do you mean? You called file for damages relating to emotional negligence and long-term parental abandonment. There is documented evidence, scholarships, self-funded expenses, their absence at Kimilestanes. Public situation. Now, she paused. If you ever wanted to push it, the court would take your claim seriously. Det felt strange, heavy, tempting in teori, but hollow in practice. I wasn't angry anymore. I wasn't seeking revenge. I was simply done. I don't want to see them, I sighed quietly. There was a moment of silence from Cassandra's end, to respectful shined, not to questioning shined. Then she answered, that's entirely your choice, and a valid one. What hold did you instead? I asked. Well, she said gently, you kvitset a formal bondare, a legal one, a bondare, alene into Sandy had never drawn before. Not because he couldn't, but because he hadn't believed deserved it. For 22 years, they treated me like a background character in me on story. Someone we all didn't require attention, affection, or presence. Someone we would always be there neder and invisible when not. Now that he finally stepped into the spotlight, they wanted to climb the light as teisches. But he wasn't a shadow anymore. He drafted me message with Cassandra's help. No emotion, no apologies, no explanations, just truth written clearly and without space for misinterpretation.
Please do not contact me again. Any further attempt directly or indirectly will be considered harassment and handled through legal channels. I read te ons, ten again, ten press send. Not for revenge, not out of spite, but out of liberation. Minutes later, me from busset vid frantiker police, half angry, half pleading. All of them rooted in a desperation they had never failed for me, only for what he represented now. I didn't read any of them. I blockade their numbers van bivanen till te skren returnered to stillness. Then I sat back in my chair, feeling something I had never felt before. Not sorrow, not guilt, not regret, just release. A door didn't slam. A bridge didn't burn. A chapter didn't explode in flames. It simply closed. Quietly, finale, completely. From that moment forward, there was no more debate about who oved, who had rights to my success, who could man space in my life. The boundary wasn't symbolic. It wasn't emotional. It was legal, concrete, unbreakable. The heil family no longer had access to me through guilt, expectation, obligation, or manipulation. The world saw me now. Not light saw me. The road saw me. I finale saw myself. And to dush to me past. To the echoing empty halvways where you said too wide for someone to notice me, closed with a calm, final certain to. Not out of cruelty, not out of anger, but out of self-respect. And some dojons closed stay closed forever. A full year had passed since the day not light studios hanged me life on a graduationsdaga. 12 kviet, stay du months, nothing dramatic, nothing explosive, just a slov, gentle unfulling of a life finale allovet to breate. Fraktured horizons premiered det vinter and stunert industri. Critics kallar it haunting, visionare, och det bytet fels likely för team of life truth. A watch followed screenwriting, innovation, emotional narrativa. Every truth felt surreal in me hands, not because of the fame at ahead, but because of what it represented. The glorious said to be had grown into someone she once believed she didn't deserve to become. When he booked me home, a warm two-story place with of yellow walls, wide windows, and a small park that reminded me of childhoods I never had. I chose a neighborhood just 15 minutes from the roads. On moving day, Patricia arrived with a casserole and a bucket. Daniel brought a toolbox and spent the whole afternoon fixing things that weren't even broken. Hannah cried when she saw me writing office, saying, "It finale feels like you have a room the world can take from you." Me old life didn't follow me here. Not to guilt, not to noise, not to desperate need to be people determined to look past me. It didn't hear from me biological parents. After the legal boundaries set, they retreated into their own silence. The faith uppdates that reshared me through the community grapevine where data shared, like hearing news about strangers who shared of 5 similar facial features. I felt no anger, no satisfaction, no longing, just neutrality. The chapter had closed so quietly, it was almost peaceful. The first major award ceremony that season placed me on a red carpet for the first time. Cameras flossed like teeny sons. Interviewers stepped forward with practice smiles, and on either side of me, hands resting lightly on my arms, stood Daniel and Patricia, dressed in elegant navidet matched Mina. They didn't try to outshine the moment. They didn't climb it. They simply stood with me, steady and present, the way they always had. One reporter leaned into her mic and asked the question, inevitably on everyone's mind. "Jessica, we all supported you most on this, honey." It didn't hesitate. Families we all hopes up, I sighed. And Mina always did. The cameras exploded with light, to shine the captures not glamour but truth. After the award ceremony, we drove back to my house. Patricia insisted on making tea. Daniel sat on the park talking about the constellations overhead. Hannah colored up on my cock, scrolling through pictures from the night. It was simple, ordinary, perfect. Later, alone in my writing room, I started at the helves leaned with my scripts, my awards,
My memories of the rewards filling me från galleri, and I felt som meting I kullen till namet först. I te åsen te pride, tog der ås plenty of that. I te åsen te joy, tog det ås där, too. I te ås release, te soft, frigning exhala of our life no longer tetere to pine. I sat at me desk, open the window slightly, and at the spring air drift in. For the first time, I let myself reflect on everything I had survived. To girl VH wrote in secret at 15. To young woman VH whispered her dreams to people VH never listened. To graduate VH var kid untuasdaga alone, only to realis she was never actually alone. If I could speak to that younger version of myself, I would cup her schrecks, make her friktined eyes, and tell her, you are not hard to love. You are simply loving into wrong direction is sel. And if I could speak to anyone listening now, anyone who has ever sat in a room with people who made you feel small, unwanted, or unseen, I would tell you this. You do not need to wear love from those who we told it. You do not need to ring for people who refuse to groove. You do not need to stay where your presence is treated like an inconvenience. Some of the most bravest thing you will ever do is walk away. And some of the most healing thing you will ever receive is walking toward the people whose you without hesitation. Letting go of me old family wasn't a rebellion. It wasn't a revenge. It wasn't a bitterness. It was self-respect. A quiet, steady reclaiming of me on stora. Today I live a life built not on absence, but on presence, not on wounds, but on healing, not on blood, but on choice. The roads didn't replace me family, they become me family. And as I look toward the future scripts in progress, I watch into the stands, Sunday dinners waiting on the park, I know with absolute certainty that I am stepping into the rest of my life unburdened, unbroken, and completely gloriously free. The chains of the past are gone. The story is mine now. And for the first time ever, I love where it's going.